Tagning på gång. Ja, det ekar bra. Så, nu är vi på väg hemåt efter den här lilla utflykten. I den här dalgången så ekar det bra. Jag drar här, lita. Åh, det var lite pip. Så, nu är andra mobilen igång här. Nu ska jag fota lite grann mina filmer. Så kommer GPS-koordinaterna med. Nästa gång vi kommer hit får vi komma ihåg den här eken. Ta en sån där igen. Kolla. Snarkar hon igen. Ja, du är också på somna, men du bär den så knepigt. Håll den så som jag. Hon håller på somna fast du... Eller han. Ja, då får gå vägen när vi kommer upp på slätten där. Är det fasaner? Nej, det är... Vad heter de? Det är fasaner farliga. Nej. Men det var sådana här fåglar som min hund jagade till. Ja, jag hade en fågelhund. Han kunde lura på dem där. Äta. Ja, de där äter man. Han högg då. Och det är de jägarna skjuter. Jo, det är fasaner där. Oj, vad många de var. Ja. Jo, men det är fasaner. Oh. En sorts fågel. Är den farlig? Nej, den är god att äta. Men det var små. Oj. Det var unga. Det var säkert årets fasaner. Vadå, Gandalf i den här sagan? Ja.
nu istället för att stanna hela tiden. Men du stannar så måste jag stanna. Ja, det går fort. Ja. Hur ser du det? Gandalf, vad säger du? Har du någon har du förutsägelse att berätta? Vi måste hitta en speciella. Var ni inte Tarzan eller något? Ja. Hade inte vi våran åker? Det minns jag inte. Varför blöder du? Jag kan ju köra den här stilen också. Det är någon... Det är någon odjur som jag har. Jag gör det. Någon odjur har bit med där. Nej, då kör vi. Filma då. Att jag ser inte med innan. Jaha, det var bara en död mygga. Rätt åt den. Var det bra? Utmärkt! Så. Stänger jag av den där mobilen. Ska inte fota längre, men jag tänkte checka några... Plommon. Så. Ja. Oj, här var de jätteröda. Prova dem. De var inga goda med röda. Oops. Slops. Här får jag handen. Akta dem så att du tar det här. Okej. Bra. Vi ska försöka tempot lite, va? Var det här traktorn, va? Ja, de var där traktorn. Jag tror det kommer börja regna nu. Det är nog... Kolla där borta. Det ser ut som det är ett kort regn. Litet regnmoln. Så här långt brukar man i alla fall. De har ju majs. Den ser jättefin ut. Ja, men den här majsen är fin, men inte deras majs längre bort. Aha. Det här är någon annans. Ja. Vi provar den här då. Jag fattar inte, det finns så mycket orörd skog här. Ja. Eldar inte de människorna? Ja, nej. Va? Tydligen gör de inte. Har de skippat det där och bara kör elfri? Jävlar, vad är det? Som envisas med. Trespis fungerar ju alltid. Jo, jo,
men som tar den här, någon måste ju äga den här. Ja. Varför håller den inte ner där vid träden? Bara Felix. Ska se hur djupt det är. Hur många meter djupt är det då? Kolla, vänta, vi kollar. Oj, oj, oj. Gå ner till underjorden på andra sidan planeten. Gör hål där i väggen så det rinner ut. Det är det till för. Men traktorn har kört där så var det fint. Gör djupare hål. Nära. Oj. Nu börjar de med myggen komma så de... Mums filibabban. Det här är ju någon som har gjort en kanal där, men... Ut med den. Gandalf. Lunk. Det var mycket vatten nu. Så låter det rinna. Gissas, nu rinner det fort. Se det, Gandalf han står också. Kolla mycket upp och ner. Imorgon är det här torrt om det inte kommer ut för länge. Hörru, kolla vad det är. Det spelar ingen roll, om ingen traktor kör så kommer jag ändå rinna ut. Mm. Jag får kolla. Mm. Okej. Men det är lugnt. Så här ser det ut bakom oss. Där har vi en odling, majs. Här nedanför ska det finnas en liten dalgång med en liten bäck. Det brukar rinna ganska bra när det regnar, annars är det väldigt torrt. Ja, jag kan inte minnas att det fanns någon... Någon, alltså någon, vet men det är ingen bäck, det är bara en dal. Ja, det är bara en dal, för det finns ingen vattentillflöde. Alltså det finns ingen som det borta på våran sida. Nej, där. Det är allt regn du vet från bergen och så rinner det bara ut i åkrarna. För det var därför de bosatte sig på andra sidan och byggde byn där istället för här. Ja, för att det fanns en år. Ja. Här drar vi en kanal. Nej, gå nu. Gå nu. Gandalf, rappa på nu. Ja. Men han är visdomens gammal. Han måste få till mitt... Det är det här jag menar, kolla. Om någon äger den här skogen. Ja. Om man behöver träd, om man kommer med träd, då börjar man ju med de här. Ja. Eller? Nu måste man ha traktor. Jo, men typ. Då så betalar man något för att hugga ner. Mm. Men någon äger ju uppenbarligen den här. Ja. Eller så är det 15 ägare så kan inte komma någonstans. Men rent teoretiskt sett är det ju bara komma hit med traktorn ju. Ja, det är ingen som vet vem som har tagit. Nej, alltså bara, nej, alltså man tar bara de här vid vägen. Om ingen ser det. Fattar du? Ja. Man tar bara de här vid vägen, man går inte in och hugger hans skog. Det här, de här två till exempel, det är ju bra träd. Mm. Och om man gör det så rensar han ju samtidigt vägen åt byn. Mm. Så han tar de här. Han har traktorn här. Kolla. Så tar han bara de här längs vägen. Det är ju fylla en kärra. Mm. Gå då. Undrar om det här lagras på kartan där jag går nu. Jag får inte ha kontakt. Men gå Felix! Ja, det borde lagras och sen så fort jag får kontakt med nätet så laddas det upp. Och de programmerarna har varit smarta. Men jag tar väl alla mina 25 megabyte jag hade kvar. Tror du mamma hade följt med på det här? Nå. Nu har vi gått upp till kyrkogården och bara, nej men nu går vi tillbaka. Ja, nu går vi tillbaka. Jag lite. Så är det att vara ute i naturen är jobbigt. Men det var så här människor levde förut. Innan vi fick bilar och annat. Oj, jag får ramla. Nu är det inte så mycket lera här i alla fall. Här är också en gammal majsodling som är övergiven. Ja. Ja, du ser majsen där.
Gandalf, framåt marsch. Gå, jag ska trampa ner den här. Blåsan ser du. Du menar pungen? Nej, men pungen tror jag är bak på honom där under svansen. Han är så liten så du ser väl inte hans pungkula. Kolla. Intressant diskussion. Men herregud, det är ljudtelefon. Undrar om man kan ha det? Ja, det är Felix. Jag googla på det för att se. Pappa, finns det människor som knullar med djur? Det är ju sådana här sjuka människor där. Det finns alla slags idioter i den här världen. Djurpedofiler. Nej, det vet vad det heter. Nej. Vänta nu. Masochist. Nej. Nekrofiler, det är de som fiffar med döda. Ja, jag vet. Vadå? Och med djur. Tidelag. Vadå? De som håller på med djur. De har sex med djur. Men tjena, vi har växter. Växter då? Ja, men Gandalf, rappa på nu här. Växter då? Nej. Pappa, växterna då? Växterna? Det är folk som är lite haft på dem. Ja, det vet jag inte. Vi har ju en bakom oss här. Ja, Gandalf, vad håller du på med? Hoppas du leder oss på rätt väg nu här, så inte går vilse här, Gandalf. Ja. Vilken väg ska vi ta nu för att det blir blöt om fötterna, Gandalf? Vi missar den här, eller på gräset. Den här kan vara innan han har kört lite mobbligt. Lotta verkligen hittat en man i hennes stil. Jo, men hon var ju också en sån här åkerkärring. Som Mickey. Ja, och så han Bobban är precis likadan. Men inte det Mickey? Nej, Bobban är Gottes man. Här, nu går vi till det. Han är ju ihop med hon. Är deras son Stefan? Jag aldrig ihåg vad hon heter. Är deras son Stefan? Vems? Deras. Nej, Gotze och Bobban har två döttrar. Och Tina. Nej. De har alla och två som har gift sig nyligen. Och så den där långa, smala fötterna. Jag kommer aldrig ihåg vad det heter. Långa, smala fötterna. Micke har ju Stefan och Tina. Jerry! Stanna! Annars skjuter jag dig med mitt livskonsert. Jag har ett skyddsbälte som skyddar dig mot dina makter. Dina gäng kommer idag. De här är de större tjejerna, de ska bli kvar i Belgien några dagar med Stefan. Jag tror att Tina kommer idag. Gammal, jävla. Det är lite svårt att gå för gammal man. Gandalf, stanna där. Har du några visdomsord till framtiden? Jag och min lilla medhjälpare här och stora medhjälpare, vi ska rädda världen från de där utomjordingarna där borta. Ja. Jokomoko 11 heter. Det här ja. Är också en... Kolla, han har kört med slaket han här. Vadå, här är det ju tappt om mommy. Ja. De är ju visdomsvackra. Ja. Hur ser det ut här då? Åh, tungt det här. Nej, han har inte kört här heller. Vad fan har han tagit? Jo, men han har kört här. Det så. Nej, vad ser du på den här då? Nej, de är där. Nej, men det är vattnet som rinner upp efter traktorn som döljer skolan. Det ser du, den är där. Jo, men jag tycker du borde se färskare ut. Nej, men allt vatten dras ju med. Ja, de har åkt i den jävla biten. Det är rätt sjukt egentligen. Kolla, den här jorden som ligger här. Mm. All den här jorden ska ligga på vägen. Mm. Så den är all jord som har pressats bort från vägen. Ja. För den här åker, här kolla. Det ska ligga i samma nivå. Det ska ligga i samma nivå.
genom alla år så har det blivit liksom en... Ja. Skulle det finnas någon bäck där uppe skulle det bli en liten å. Och den är ju på den sidan. Kolla! Ja, där säger det. Den som vill ha ved. Jag tror inte någon äger faktiskt det här längs vägen. Kolla. Kolla här. Mm. Bakom där är det låter. Mm. Jag tror inte någon äger det här. Gandalfred. Jag tror det här är en allmänning. Jag tror det skulle vara fritt att hugga ner här. Har han fått något på tassen? Nej, han har inte tassat. Mm. Ingen skål här Ja, vi går upp dit. Kom. Gandalf! Gandalf! Staffan! Vi har hittat ett byte här. Tackar så inte snubbla på den. Så upp, det är ett hål när ni går här. Det är ett hål mitt här när ni sätter fötterna. Nej, ja. Jag varnar dig! Men jag har en... Ups! Jag har en beskyddare, Felix. Ida! Bajskanon! Jag har kom, Ida. Ja, jag följde bajssköld runt mig. Gandalf, hand. Lugnt. Jag klarar mig. Killa ner bara. Med mitt fina skärp. Klarar du upp? Ja, du kolla. Mm. Sätter man ner. Det är bra. Hoppa. Ja! Här är bildbevis på vi lånar plommon från dem, eller hur? Mm. Jag får bjuda oss att människor på ett jobb. Gandalf, varsågod. Ja, lägg honom på marken, han kan gå här. Mommy, mommy. Han kickar på plommorna. Jag ska bajsa. Klart slut.